På 20-talet föddes en längtan om att den här platsen, Rörstrandsgatan i Stockholm, skulle få husera en av Europas största kyrkor och samtidigt vara en välkomnande mötesplats för alla stockholmare. Grundarna, ja, de drömde ju om att det här kyrkorummet skulle ha akustik i världsklass och vara ett rum fyllt med sång och musik. ...1924, ja då stötte Einar Ekberg ihop med Philadelphia kyrkans pastor Levi Petrus. Det här mötet ledde till att Einar Ekberg knöts som solist till Philadelphia kyrkan. Och utöver honom, ja, har en salig blandning av både Nobelpris, konserter och bönemöten huserat här på Rörstrandsgatan. Runt om i Sverige har den kristna musikkulturen fostrat många av nutidens mest kända artister, sångare och låtskrivare. Och på den frikyrkliga scenen har en mångfald av musikaliska uttryck blommat. Visste du till exempel att världens mest kända hymn, O store Gud, är skriven och skapad av svenske Carl Boberg vid pianot i Småland? Där är jag förresten ifrån, Vetlanda. Ja, hörni, allt har alltså utgått ifrån glädjen i att sjunga ihop. Och som herr Boberg själv uttrycker det i refrängen, att låta själen brista ut. När regnet kalla
Tack så mycket. Och vad jag har längtat efter den här kvällen. Det är så roligt att vi får göra det här tillsammans med alla er som har kommit hit. Så stort tack för att ni har valt att spendera kvällen här med oss. Tack ska jag också säga till Alvar Almqvist som har skrivit det fantastiska stycke som vi hörde precis i början. Jag ska också säga tack och välkommen till dig Samuel Ljungblad. En varm applåd för Samuel Ljungblad. Tack så jättemycket. Ja, men precis. Och du har ju varit med här förut. Vi gjorde ju några trevliga program och du har varit med förut. Mm. Och vi har ju valt att kalla det för Allsång på Rörstrand. Det förpliktigar ju faktiskt att man sjunger med lite grann. Ja, visst gör det det. Ja, jag tycker att det var många som sjöng med redan på första sången. Eller hur? Ja, jag såg det och jag hörde det också. Jätteroligt. Man är ju fri att sjunga med precis så mycket man vill och orkar. Texten, den finns oftast här ovanför mig på skärmen. Så sjung med så mycket du bara kan. Nu sjunger vi en sång sin, men jag vet att du gillar. Nu kör vi. Yes. Ni får bara hänga på så mycket som möjligt. Ta så mycket stämmer ni vill. Det här kanon. Om Jesus, skriv i mitt hjärta vårt ord. Sjung för mig sången så dyrbar, skönaste sång på vår jord. Sången som vägnar i natten, sjung och förhedra en gång.
Tack så mycket Samuel, du kommer tillbaka om en liten stund. Hörrni, vad bra ni sjunger, vad kul att se att ni sjunger med. Det här var ju då Låt mig få höra om Jesus. En gammal klassiker faktiskt, redan från 1830. Och nu sjöng vi den i en storbandstappning kan man väl säga. Vi har snott det här arret ifrån Mikael Järlestrand som har gjort en fin skiva. Hörrni, den här kvällen den handlar ju om musik som har gått från generationer till generationer. Och till vår hjälp att ta oss igenom hela den här tidsresan så har jag, tada, en knapp. Och med den här knappen så ska vi ta oss från olika generationer och göra en liten tidsresa. Är ni beredda? Då kör vi. Första resan kommer här. Under de tidiga åren var modern popmusik kraftigt ifrågasatt i kyrkorna och klassades som syndig. Men genom bland annat Maranata-rörelsen blev musikgenren en mer accepterad och populärkulturell uttrycksform i kyrkmiljön. Under 1960-, 70- och 80-talen hjälpte artister som till exempel Pelle Karlsson, Kurt och Roland och Jerusalem till att skapa modernare uttryck inom kristen musik. 80- och 90-talet förde med sig artister som Carola och Edin Ådal som var tydliga med att förena sin kristna tro med kommersiell popmusik. Den kristna popscenen har sedan dess fortsatt att utvecklas på 2000-talet med en mångfald av både genre och uttryck som speglat människors tro och kulturella förändringar. Frank Odal! Ni får gärna sjunga med den här låten också, men den går ganska högt. Vi provar. Skriv. Och jag vägrar bli en människa. Jag full av bitterhet. Att fångas av rykten och misstänksamhet. Jag dras till mörkret. Back in on the map from the end of
Reser är på väg. Jag reser. Är på väg. Jag reser. Reser är på väg. Tack så jättemycket, bästa Frank. Så kul att ha dig här. Välkommen. Tack för att jag fick vara med. Ja, men tillbaka får man väl säga. Nu gör vi det här live. Vi gjorde ju ett program med dig också. Vi är så glada ja, för det. Ja, det var kul. Det var jätteroligt. Och man ser ju att du är van att stå på scen. Man ser att du kan det här. Du är... Nej, så där ska man inte säga. Man är ju väldigt osäker varje gång man ställer sig på en scen. Nej, och då är du duktig jo, du på att gömma det. Ja, men faktum är att det... Jag är 63. Jag går på hjärtmedicin och jag måste kolla. Jag får behålla maten, det är ju bra. Ja, ni vet, ni som är i min ålder, hur det är. Det är kinkigt med livet, men idag känns det kul. Jag tycker du ser hyfsat fräsch ut. Tack ska du ha, du också. Du, vi kallade ju det här lite slarvigt för kristen pop. Vad tycker du om det? Alltså, jag och Putte, vi har ju pratat om det här med kristen musik och vad är kristen musik? Det tycker jag låter lite konstigt därför att jag tror att all musik är från Gud. Och man kan inte kategorisera toner på det viset. Vad är kristna toner och vad är icke-kristna toner? Sen kan man ju ladda musiken med vad man vill naturligtvis. Och då kan det ju verka som en viss musik inte är kristen och så vidare. Men just epitetet kristen, det betecknar jag mer som en, kan säga, ett religiöst beteende. För mig är just att följa Jesus och ha en relation med Jesus en mycket viktigare del än att kalla sig för kristen. Jag skulle vilja kalla mig för en kristi efterföljare. Det lät ju väldigt fint, men det är faktiskt någonting jag står för. Och du har ju också gjort alltså, film och spelat in hur mycket musik som helst. Och sen har du dessutom gjort kanske det svenskaste man kan göra. Jaha. Jag tänker såklart på Melodifestival. Ah, just det. Och du har varit med väldigt många gånger. Ja, det är på olika sätt. Jag hade klippkort ett tag där innan de bytte ut orkestern med en bandspelare. Men i alla fall, jag var med 17 gånger. Jag var med både i norska kören, jag var med i svenska kören, jag var låtskrivare, jag var producent för några låtar. Jag var solist ett par gånger. Det var den du tänkte på, en av dem, va? Exakt. Ska vi ta... Vi tar en av dem. Som en vind. Är det någon som kommer ihåg Som en vind? Vad bra, för det gör inte jag. Så att hjälp mig då i refrängerna. Det är enkelt i början, det är bara la-la-la. Det blir svårare sen. Hittills går det bra. Hej Magnus. Okej. Ut ur en dröm. In i mitt hjärta kom en känsla och fyllde min själ. Och jag är man som reser i tankar fylld av visioner ur en dröm. Och jag känner som en vind sveper, sveper inom mig. Skänker mig värme, kom på mig. Kom då mig närmare som en vind. Som en vind. Visa. Visa mig. Rör. Rör vi mig som en vind. Bra. Tillsammans med långt ifrån varann. Vi vet att vi vill och vi kan. We'll be right back.
rör. Rör vi mig som. Du har ju också gjort en skiva av alla som ändå kikar tillbaka på en kristen musikhistorien. Ja, just det. Du tänker för 15 år sedan, ja. Ja. Men där satte jag ihop lite. Jag tyckte det passade bra med lite Lina Sandell och Larry Norman. Mm. Det är ju bizarrt att köra ihop dem. Men jag tyckte det var ballt. Mm. För de står båda för en äkthet. De står båda för en, tycker jag, en konsekvens i sitt musikskapande. Tycker det är kul med bredd återigen. Så att man känner att, oj, det finns så mycket mer än bara en enda typ av musik. Så vi kan väl ta, vad tycker du att vi ska ta från den plattan? Det finns mycket man kan ta från den plattan. Ja, jag skulle vilja att vi sjunger en sång som jag tror många kan här inne. Och det är en sång som heter Att lämna allt. Yeah.
din sida. Oh, för jag står på din sida. Om jag gör ett sånt här intro, vad säger du då? Ännu en novemberdag. Den är ju cool också. Alla färger suddas ut till en gråare nyans. Fast jag vet att solen finns där någonstans. Har jag svårt att se sken som ett litet barn kan se. Tårar från himlen när änglarna gråter. Det är tårar av glädje, tårar av hopp. Tårar från himlen när regndroppar. Kärlekens bud. Vi kör bara den första versen här då. Mellan dröm och verklighet. Oh, oh. En svar på livet, hemlighet. Oh. Tårar från himlen när änglarna gråter. Det är tårar av glädje, av kärlek och hopp. Och tårar från himlen när regndroppar faller blir till en flod som bär kärlekens bud. Som bär kärlekens bud till dig. Men en bra låt. Visst är den bra? Ja, men visst. Ja, men du, det finns ju mer från den här plattan som du gjorde där. Fear under rock. Nej, vi tar inte den. Nej, men jag tänkte ju på den här. Om jag gör det här introt då, vad säger du då? Lina Sandells översättning av en amerikansk förlaga. En liten stund med Jesus. Vi tar bara två verser, va? En liten stund med Jesus. Och vad den jämnar allt. Och ger åt hela livet en ny och ljus gestalt. Jag är trött av vägen och allt som möter mig. En liten stund med Jesus och allt förändrar sig. Ska vi inte liksom locka in musikerna här också? Vi kör en höjning. Bra. Sista versen. Det går för långsamt. Stop.
från. Stort tack, Frank Ådahl. Tack för att jag fick vara med. Ja, men du, vi ses om en liten stund igen. Välkommen tillbaka. Tack. Ja. Men när du ändå är kvar, Mr. Ådahl, ska du bara trycka på knappen och ta oss vidare till nästa generation? Knappen, vad den är till för, det har ni redan sett. Så nu räknar jag ner. 3, 2, 1. Den första svenska psalmboken publicerades redan 1695, men har bytt skepnad många gånger sedan dess. Sångboken förblir en viktig del av gudstjänster både inom statskyrkan och i frikyrkorna. En av vår tids mest omtalade psalmförfattare föddes för snart 200 år sedan i Småland. Hennes liv kantades av tragedier och sjukdom, men gåvan som tonsättare och diktskrivare gjorde henne till vår tids mest älskade. Lina Sandell drabbades olyckligt av tyfoidfeber och dog 1903. 14 år efter att hon skrev en av våra mest klassiska psalmer, Blott en dag. Ungefär samtidigt levde missionären och poeten Fanny Jane Crosby i New York, USA. Crosby har, trots att hon var blind, skrivit över 9000 psalmer och hymner. Hon skrev till och med under pseudonym för att inte psalmböckerna skulle svämma över med hennes namn. En av de mest kända, Blessed Assurance, fick också stort genomslag i den svenska psalmboken. Då under titeln Saliga visshet. Evelina Go! Saliga visshet, Jesus är min. Himmelens glädje fyller mitt sin. Född av hans ande, ren i hans blod, får jag förtröstan, styrka och mod. Han är min glädje, han är min sång.
livsdagen lång. Vilken sång! Tack! Du är ju också inne på det här spåret med att göra psalmer, liksom hålla dem vid liv, ska jag säga. Du har också gjort en platta med gamla psalmer. Ja, psalmer och sånger som har funnits med under min uppväxt och min ungdom gjorde jag lite nya, kanske lite ny direkt. Några sånger av för ett par år sedan här. Mm. En av dem heter Närmare Gud till dig. Mm. Det är ju inte riktigt den man kan tro, kanske. Nej. Det är inte den man kan tro. Men jag har tagit den lilla frasen. Och den sången kom till under pandemin faktiskt. När vi hade människor som tyckte si och människor som tyckte så. Länder gjorde si och de gjorde så. Vem gör rätt och vem gör fel? Och någonstans där så kom den här sången fram. Att vi kommer tycka olika. Vi kommer vara olika. Men Gud är densamma. Så därför behöver vi närma oss Gud för att kunna närma oss varann. Så den här sången heter Närmare Gud till dig. Och sjung gärna med i frasen som ni kommer känna igen. Närmare
Evelina, det är jättekul att ha dig också tillbaka i Allsång på Rörstrand. Och så gör vi det på riktigt här nu då med härliga människor i lokalen. Och du har ju, tänker jag, gjort väldigt många arrangemang. Alltså du är duktig på att skriva sångar. Du har koll på det här med stämmor, stämsång. Det vet ju jag, för vi jobbar ju väldigt mycket tillsammans. Men kan man förklara enkelt och lite kort så här, vad stämsång, hur är det uppbyggt? Vad... Har du en whiteboard? Kanske vi kan lösa. Stämmor, det är ju så att det bygger ju på ackorden egentligen till musiken, harmonierna som är skrivna till musiken. Så lägger man en stämma över kanske, eller en stämma under. Och vi är ju uppvuxna med detta i kyrkan. Man är liksom bortskämd med det om man får växa upp i kyrkan med någon herre som sjunger en stark tenorstämma bredvid den i kyrkbänken. Men om vi skulle sjunga en sång här nu, skulle du ganska enkelt kunna liksom bara dra en eller två stämmor på en ganska känd sång? Ja. Ja. Men frågan är om vi inte skulle låta publiken dra en eller två stämmor. Jo, här är sitter ju jättemånga som kan sjunga. Stämsångsugna? Ja, härligt. Vilken sång ska vi ta? Ja, men Blott en dag, tänker jag. Den är många som kan. Mm. Så vi provar den. Är många som kan. Och då får man lägga lite fritt. Är det så att man tycker någon sjunger lite fel stämma, så får ni liksom bara banka till dem lite i sidan så, och sjunga starkare själva. Vi pratade om Lina Sandell här innan. Den här är fantastisk, den här sången, Blott en dag. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken tröst var den som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl ängsla stå. Det där kunde ni ju. Wow. Vad fint, vad härligt det att höra er. Fantastiskt. Nu när vi vet att vi hade ju det på känn. Att det fanns många här som kan sjunga. Nu när vi vet det, då tänker vi så här också. Att det kan ju, vi drar ju igenom ett gäng med sånger här ikväll. Och ni sitter ju här och har liksom köpt biljett och tänker, vad härligt, nu får de sjunga för oss. Men vi tänker ju så här, kan inte det, kanske det vi... missa några sånger som ni vill höra. Ni tänker, det här är min favoritsång. Och så sjunger vi inte den. Vad tråkigt. Men nu har vi det här lilla segmentet så vi tänker lite önskesång. Och så får man bara skrika rakt ut. Räcka upp handen och vänta funkar inte. Nu bara skriker man rakt ut. Ovan där. Jag hörde Pärleporten. Jag hörde ovan där. Ja, men ska vi köra ovan där då? Ja, men då gör vi det då. Okej, vi börjar med den. Vi börjar med den. En, två. En, två, tre. Ovan där andas morgonen. Och där hemma samlas helgonen. Vi ska då förtälja om vår resa här. Vi förstår hans vägar bättre ovan där. Ta en gång till. Ovan där andas morgonen. Här har vi en härlig. Helgonen. Vi ska då förtälja på vår resa här. Vi förstår hans vägar bättre. Vi höjer! Ovan där. Pelle, du slipper inte undan. Våra hemma samlas helgonen. Vi ska då förtälja
förstår hans vägar bättre. Bravo! Ja. Har vi något mer? Ja, men jag hörde ju Pärleporten. Jag hörde ju Pärleporten. Ja, men visst. Den är en klassiker för mig. Ja. Hur började som den? En härlig gud och källa. Just det, så började den, ja, precis. Där var den. Där trillade den. Ja, vi kör direkt då. Som en härlig gud och källa, rik och mäktig, djup och stor. Skrämda ut som en jagade duvor här nu. Förskjutit har man här se en kvinna som han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat. En applåd till er själva här. Ja, verkligen. Stort tack för att ni bjuder på det och sjunger med. Nu tänker jag att du ska få... visst är det så att du ska få en liten paus nu? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Du har gjort så bra ifrån dig. Du har varit så duktig. Så vi ger Evelina en applåd. Hon kommer snart tillbaka. Men innan du går, gör det magiska. Tryck på knappen. Ta oss vidare. Stopp, stopp, Putte! Musik i all ära, men vad hade den frikyrkliga historien varit utan alla de goda delikatesser som vi har mumsat i oss de senaste 100 åren? Först och främst basfödan i de sakrala hyddorna, varm korv. Själva korven uppstod ju i Tyskland under medeltiden, frankfurter, viner och sådana exempel. Sen började man hälla på ketchup och då har vi verkligen den moderna varmkorven. I kyrkliga sammanhang har vi föredragit att servera korven överkokt och som tillbehör gul saft ur dunk. Fast i den katolska gemenskapen som jag kommer ifrån, där fick ju de vuxna när det var stor fest, som att de präst firade 50-årsjubileum eller liknande, brun saft, sherry, billig sherry i små, små plastglas. Ja, grattis då. Och efter varmrätten behöver alla kyrkogemenskaper värda sitt namn en kyrk. Smörgås. Inom pingströrelsen var den vanliga menyn helt enkelt en polarkaka med svettig ost och vattnig gurka. Men inom lite rikare församlingar kunde det istället bli landgång med räkor. Och för att stilla sötsuget har vi ju ofta sökt tröst i den torra kanellängden. Ni vet den som man ofta doppar länge, 2 gånger i kaffet för att den till slut skulle få ett nytt liv. Vilket ju kommer ge bra associationer till kärnan i vårt budskap. Men jag har diabetes så jag kanske inte ska äta av den i alla fall. Sen kan vi inte glömma alla de långpannor som snälla tanter kom med. I svenska kyrkan var det dock så, jag gick nämligen i deras scouter, att man inte fick kalla dem vid det profana namnet kärleksmums. Utan de betonade att det hette anskarskakor. Samtidigt har generationer av barn fått lära sig att gå till kyrkkaffet, ackompanjerade och lockade av
fjolårets eller kanske till och med för fjolårets gillekakor. Vid högtiderna, då skulle det firas. Så många gånger som barnpastorn har bjudit in barnen att få pröva lyckan i fiskdammen. Generation efter generation har stått där och känt den svåra tyngden av en riktigt stor, tung godispåse innehållande två clementiner och ett paket russin. Men bättre var det när kyrkfolket skulle ut i fält på friluftsgudstjänst. Då blev det hajkbanan till alla. Riktig förplägnad för både kropp och själ. Jag skulle kunna stå här resten av kvällen och prata vidare om flygande Jakob i lägergårdar och Hawaii-kassler uppe i församlingsvåningen. Men sammantaget kan vi i alla fall konstatera att kristenheten i Sverige bara under det senaste året serverat 23 miljoner varma korvar. Jag avslutar med att ta mig en till medan ni får sjunga vidare. Ha det riktigt gott nu! Tack så jättemycket, Edvard. Och hög igenkänningsfaktor för min egen del, kan jag säga. Jag gör ett nytt försök och trycker på knappen och ser vart vi hamnar. Den svenska gospelhistorien sträcker sig tillbaka till 60-talet, då musikstilen spred sig i Sverige genom olika influenser från USA. Redan år 1966 kan man läsa i tidningen Dagen att Edgar Sundberg bjöd in den amerikanska gospelkören First Church of Deliverance till Sverige för ett antal framträdanden där de också träffade självaste kung Gustav den VI Adolf. Men redan 1963 hade Sveriges första gospelkör, Joy Bells, grundats i Örebro. Fast då under namnet Emanuelskyrkans ungdomskör. På 1970- och 80-talen spred sig gospelmusiken även utanför kyrkorummet, och genom artister som Andre Crouch och Cindy Peters fick genren allt större genomslag. Genom Hollywoods magiska skimmer har gospelmusiken porträtterats genom filmer som En värsting till syster, Bodyguard och många fler. Idag finns gospelkörer över hela landet, och genom artister som Kirk Franklin har gospel under 2010-talet förvandlats till en mer mångfacetterad genre med en unik blandning av traditionella gospeltoner och moderna influenser. Help me say it.
Tillbaka och samtidigt på samma scen. När hände det senast förresten? Ja du. Så mycket var det här. Det blev liksom så här extra allt, à la carte, deluxe. Allting när vi var här. Men jag tror faktiskt senast... Har vi gjort något sen vi var tillsammans på Allsången? Nej, det har vi inte. Jag tror inte det. Så det är Allsången är våran grej. Ja, den förenar er. Ja. Yes. Du förenar oss, får vi väl säga. Hörrni, jag tänker ju att ni har ju en del... Människor som har inspirerat er att halka in på den banan ni har gjort då. Samuel, ditt första gospelminne. Men jag såg här bak nu inför att det var Andre Crouch och så kom Cindy Peters. Jag faktiskt så slog det mig att när jag var 15 eller 16 år, då tog mamma Maiken med mig till Tegs kyrka i Umeå. Och då var det en konsert med Cindy Peters. Och grejen var det var egentligen inte Cindy som jag blev helt bortblåst av. Utan det var, hon hade en 18-årig pianist. En spenslig ung man i grön kavaj. Som är en god vän till oss alla här uppe. Som heter Daniel Stenbäck. Född uppvuxen i den här församlingen. Men han spelar som jag aldrig hade varit med om. Det var liksom min första så här, oj. Mm. Häftigt. Och du då, Evelina? Kommer du ihåg? Nej, alltså jag kommer nog inte ihåg. För jag är verkligen uppvuxen med det där, med gospeln. Men jag tänker lite grann på starka gospel... upplevelser och svenska personer som ju faktiskt har gått före med gospeln. Och då är Per-Erik Hallin en. Och tillsammans med Carola som inte är så dålig på gospel. Mm. Gjorde ju en helt otroligt fin skiva i Rättvik kyrka. Bara de två. Oh. Så fin. Och, är det någon som har hört Carola och Per-Erik i Rättvik kyrka? Ja. Någon som var där? Nej. Där var det tyst. Det hade varit trevligt om man hade varit. Ja, verkligen. Men det finns ju en fantastisk låt. Per-Erik har skrivit en sång som heter Vilken värld det ska bli. Ja, det gick inget sus genom lokalen på den. Jo, vilken värld det ska bli. Ja, vi skiter i den. Vi tar något annat. Ja. Nej, men jag tänker vi gör ett litet försök på vilken värld det ska bli. Okej? Okay? Är du Per-Erik och jag Carola? Vi får väl se. Okej. Varje gång som någon mot mig ler känns det som all kyla smälter ner. Är varje vänligt ord som talas på vår jord ett frö som gror. Jag ser dig i min fantasi. Vilken värld det ska bli. Om alla kunde tala samma språk. Om alla skulle vandra samma stråk.
ensamt mål vid horisontens rand. Jag ser ett land där varje man och kvinna är fri. Vilken värld ska bli? Sluts av en vänlig famn, yeah. Och där människor på hopplöshetens hav kan finna en tryggad hamn. Jag har ett hopp som bor djupt inom mig. En gospelartist som jag ser upp till väldigt mycket är en artist som heter Smokey Norful. Och den här låten, I Believe, den är väldigt influerad av hans musik. Jag har lyssnat mycket på honom och så skrev jag den här sången. Så det här är på något vis lite grann en hyllningssång till min vän och forna mentor Smokey Norful. Väldigt tydliga influenser av det. Sången i sig själv handlar, den heter I Believe, alltså att jag tror. Och det är väl egentligen det som alltid har varit min... Det är alltid det jag har stått på ända sedan jag var tonåring, när jag var barn och så. Tron har alltid varit väldigt stabil för mig, oavsett vad som händer. Can a man believe in things he's never seen? Can a man have dreams of a place where no man has been? Can a man have faith even though he feel it's much too late? I believe, oh I believe. Can a man though God feels far away, is it possible to hear the shepherd say, child, don't worry, I am here, I am always by your side, I believe, oh I God will
Innan vi går vidare, får jag säga en sak? Det är så sällan jag får sjunga såna här sånger. Jag ska oftast vara med när det ska leva om. Och det ska klappas och bli svettigt och så vidare. Och min dotter, min mellandotter Kayla, hon var ungefär 5 år. Då satt min fru hemma och övade vid pianot i sovrummet. För hon skulle leda musiken på gudstjänsten. Så hon spelade lite försiktigt för lilla syster låg och sov. Och så kom Kayla sprang runt där hemma och så kom hon in och så sladdade hon in vid pianot och så tittade hon på min fru och sa det: mamma, du sjunger vackrast i familjen. Och då tittade min fru, hon blev ju jätteglad och sa: tack kära du. Men pappa då? Och då tittar Kayla på mamma och säger: pappa, han sjunger bara Så jag är så tacksam, tack för att jag fick sjunga denna för er, tack. Du, jag och jag tror många här inne skulle vilja höra dig sjunga en sång som, ja, det är en av mina favoriter. Och jag vet att du gör den här jättebra. Ska vi sjunga Stor är din trofasthet? Men det finns någonting i texten tycker jag som är fantastiskt. Just att Stor är din trofasthet, Herre mot mig, oavsett vad som händer. Vad som händer i världen, vad som händer med mitt liv, så tänker jag att det är det som jag vilar tryggt i. Det är det som är mitt hopp, att Gud är trofast. Stor är din trofasthet.
Tack så jättemycket, Samuel. Innan du går, hjälper oss att trycka oss vidare. Äntligen! Ja, nu är det din tur. Har vi sett de andra? Lycka till. Är ni med? Kan ni räkna ner? 3. Den kristna country- och folkscenen väver ofta samman de genuina tonerna av country och folk med djupt rotade kristna budskap. Med rötter i USA växte musikstilen fram under 1900-talet som en kärleksfull hyllning till tro, hopp och enklare livsvärden. En av de främsta pionjärerna inom folkrocken var Bob Dylan, som tog en andlig vändning på 1970-talet och omfamnade den kristna tron. En annan pionjär, Johnny Cash, hade en djup kristen tro och såg alltid till att i samband med hans Sverigeresor hinna med gudstjänstfirande i Philadelphia-kyrkan. På den svenska scenen har bland andra bröderna Samuelssons och Bosse och Anita Andersson spelat en betydande roll och har genom åren ofta spelat sina konserter under klassiska tältmöten. Jesus lever, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag säkert vet att han mig leder. Mitt liv är värt att leva för, han älskar mig. Mina damer och herrar, ge mig en applåd för Mikael Jeff Jonsson! Gud sänd sin son, hans namn är Jesus. Han kom till oss med en kärlek ren. Han gav sitt liv för att ge oss frälsning. Hans tomma grav, den visar att han lever än. Vill du stå upp och vara med? Min Jesus lever, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag trygg. Jag säkert vet att han mig lever. Liv är värt att leva för, han älskar mig. Och snart en dag där jag är framme, jag ska få se min frälsare. Tänk vilken dag när jag får honom möta och säga Jesus, tack för allt du gjort för mig. Lyft ditt hjärta. Min Jesus lever, därför vill jag leva. Min Jesus lever, därför är jag. Säkert vet att han mig lever.
mitt liv är värt att leva för. Han älskar mig. Amen. Varsågod och sitt. Tack, och så kul att ha dig här, Mikael. Det är samma, Putte. Det är ju... Vilken fest, ja, som bjuds in till, va? Ja, och jättehärligt att du kunde och ville vara med. Du, för de som inte känner dig så bra, vem är du? Jag heter ju Mikael Jeff Jonsson, bor i Göteborg sedan ganska många år nu. Är uppväxt i Småland och sjunger och spelar. Har gjort det hela mitt liv. Nu är det också väldigt mycket att sjunga egna sånger. Spela in dem och sprida dem och hoppas att de får liksom vara till välsignelse på olika sätt. Nu kör vi. Hörrni, roligt att få vara med på den här festen. Jag var i Mönsterås igår, vet ni var det ligger? Där skrevs en stor sång i en vik. Och Store Gud, och det var ju det själva rubriken för den här kvällen. Då brister själen ut. Och det är lite mäktigt när man står där och känner wow, det är samma vindar och samma vatten på något sätt. Som den där sången födde fram. Och jag tänker att det är ett av de viktigaste perspektiven, det är att det finns en Gud som är större än allt. Större än alla omständigheter, större än dig och mig, än makterna som finns i världen. Det behöver vi gång på gång fylla våra hjärtan med, den sanningen att Gud alltid är större. Och det är ju så, ni vet, att man har olika livsberättelser, saker som finns i ens liv och i ens hjärta. Och jag har haft en period hemma, eller vi har haft som familj, som har varit väldigt utmanande. Och under den här perioden så föddes det en sång i mitt kök. Eller i vårt kök. Jag äger inte köket. Min familj får komma dit ibland på julafton. Men där i köket så kom den här sången till mig. Och den vill jag måla för dig just nu. För kanske är du precis som jag ibland i den situationen. Att du undrar, finns det en väg? Säger hopplöst, när du säger jag ger upp nu, talar han som talade till vinden, rösten som fick vågorna att fly. Lyssna till de ord som förvandlar, lita på de löften som du fått. Det du ser är inte allt. Han är med genom natten, när din själ står i brand, när du bara ser vågen, håller du hans hand. När du säger hjälp mig, när du säger jag sjunker nu, talar han som talade till vinden, rösten som fick vågorna att fly. Lyssna till de ord som förvandlar, lita på de löften som du fått. Det du ser är inte allt. När din själ står i brand, när du bara ser vågen, håller du hans hand. Han är med dig i kaoset som driv ut dig från land. Han ska ta dig igenom stormens överman. När du känner tomhet, när du tänker var finns hopp, när du tror att allt är slut, när du tappat modet, när du famlar blind omkring, när
du inte hittar ut. Det du ser är inte allt. Han är med genom natt när din själ står i brand, när du bara ser vågen. Håller du hans hand? Han är med dig i kaoset som driv ut dig från land. Han ska ta dig igen stormens överman. Han ska ta dig igenom stormens överman. Tack så mycket. Tack. Ska vi släppa in Putte igen? Ja, titta. Han kommer självmant. Härligt, Micke. Jag älskar den sången. Den är så bra. Du har också gjort en sång som heter Han går aldrig förbi dig. Ska vi ta den bara rakt upp och ner? Eller vill du säga någonting om den? Nej, den talar för sig själv. Men ni får gärna med sjunga om ni kan någon fras. Den tog lika lång tid att skriva som den tar att sjunga faktiskt. Den kom en natt när jag behövde den. Jag ser hur du ensam och modlös satt dig ner i en kamp du inte orkar kämpa med. Om du inte får falla in i Jesu armar, vems armar ska du då falla i? Väg har känts lång, och i stormarnas land har du famlat efter en skyddande hand. Om du inte finner ro i Jesu armar, i vems armar ska du då finna ro? Men han går aldrig förbi dig. Han vill för evigt vara din. Han går aldrig förbi dig. Han vill för evigt vara din. En smärta som bränner sönder din kropp, i din svaghet ser du inget hopp. Om du inte kan bli evig Jesu armar, i dess armar ska du då bli hel. Men han går aldrig förbi dig. Han vill för för evigt vara din. Han går aldrig
Tack så jättemycket, Mikael Jeff Jonsson. Hörrni, kvällen börjar faktiskt lida mot sitt slut. Men nu är det så lyckosamt att jag har fått önska tre sånger, ska vi kalla dem lovsånger kanske, som vi ska sjunga. Som Jakob Alm har gjort ett fint medley på, och ett jättefint ar, ska ni få höra. Och då är det så att vi kommer att få upp på scenen Samuel Ljungblad och Evelina Gård, som tillsammans med Mikael och Frank Ådahl ska göra det här lovsångsmedlet. Nu kör vi! Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din famn.
Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst, den har lett mig genom elden. När natten föll var du ändå alltid nära. Samuel Ljungblad, Mikael Jeff Jonsson, Frank Ådahl, Evelina Gahr. Och stort tack för att ni har valt att komma hit ikväll och spendera den här kvällen tillsammans med oss. Vi avslutar med en sång som jag tror att en del av er kan. Sjung jättegärna med.